弟，哎呀弟，行得不中。呀。Yes. Perfect. Oh.どんでしょう。君これはイエスよにやろ。おばより。ロサスあちらほらえ。あちらほら。わ。それはやっぱムービーいやそれちょっと。オッケー。次だね。Vi har fått slut på bensin. Så Viktor är där ute och paddlar. Och Viktors mamma är nere i vattnet och simmar med liksom båten i ett snöre. Så vi sitter bara inne och låter oss lite. Ja allihopa, nu är vi väldigt nära. Jag tycker det har gått väldigt bra. Det har gått väldigt nice. Där är bryggan någonstans va? Det är lite svårt att se, men den är väldigt nära nu. Väldigt nära. Och jag vill säga en sak att jag tror att vi ska gå och hämta typ bensin. Bensin. Så vi kan åka ut igen. Och sen ska vi åka ut igen. Det är väl väldigt komiskt för det känns lite som en sån typisk film att man är ute på havet. Och typ på bensin. Men det har gått väldigt bra det här. Vi ses väl igen när vi är på stranden. Så, nu är vi tillbaka på bryggan och jag sitter här. Vad coolt. Ja, jag sitter. Så, om vi går ut i båten här. Är vi? Här, vi är på bryggan nu. Viktor städer ut alla saker av någon konstig anledning. Filma mig. Nej, vi gillar inte när vi är på den här kanalen. Eller jag är så gillande när vi är. Nej, vi är. Nej. Hej, jag tänkte gå på. Hej, jag tänkte... Åh, nej! Den här är vattentätt. Ja. Gå från vattentätt. Ja, vänta. Jag tänkte att ni... Nej, men släpp. Jag tänkte att ni... Eftersom jag får tillbringa en sekund under vattnet. Och om det här är obehagligt för er små fegisar så får ni spola förbi det här. Så här ser det ut. Nej, så här ser det ut under vattnet i Sverige. Så, tillbaka. Vi har ungefär i kanske en och en halv timme varit och spenderat tid på land. Men nu är vi igång. Som ni ser här. Vi fick soppartorsk, som ni kommer ihåg. Och här är bild. Tror det eller ej, den här idioten ni ser på skärm nu har redigerat hela den här videon. Hej då. Jag kommer upp. Jaha, han vill komma upp. Jag ska bara flytta mig lite. Så jag gör så här. Och så sätter jag mig längst fram. Så gör jag så. Och så sätter jag fast GoPro på handen. Förlåt om det låter mycket just nu. Men här sitter jag och Bill. Och chillar. Och Esbjörn kör med min mamma. Den här videon... Så jag kommer ut typ efter flottevideon, eller hur? Att det inte är någon video emellan, eller? Ja, vi vet inte. Men nu vet ni att vi är igång igen. Jag håller fram.
blåser riktigt mycket. Så nu är vi på väg in i land och jag sitter där och går väldigt länge nu. Och jag har styrt. Men nu får jag inte styra för jag får inte landa. I luckan. Den här. I luckan. Öppna luckan. Ja, den är öppen. Här ska det ligga snöre. Ja, inte där. Strand av det strand. Är det inte bara som en sill? Nej, de har gjort om det till permanent bo. För Lina och de bor de permanent. Det var svårt med att köra med massa folk. Oj, nu kommer vi in. Nu är det massor. Bum, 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 bum. Nu är vi väldigt nära här. Viktor, hur går det? Vad ska du göra nu med det där repet som vi håller på med? Jag ska sätta fast det och få oss i land. Jaha. Usch, nu stinker det bensin här. Bill, vad gör du? Ska du göra något viktigt? Nej, jag bara sitter där. Jaha. Det är väldigt viktigt att sjunga. Tycker jag också. Är du redo att sätta fast den där? Ja. Nej, den där sidan tar jag sist. Just nu ska jag... Alltså jag har inget jobb nu. Vill du ha ett jobb? Lato! Jag tar stressen. Och hjälp! Jag skjuter ifrån! Om inte du... Tack. Jag sköt ifrån. Filma när jag hoppar i land. Ja, nu ska jag filma när vi... Jag ska filma. Vi måste längre fram. Längre fram! Boopi, boopi, boopi! Jag kör. Åh! Oh! Stopp! Ah! Okej. Okay.